Bergmark till Börjesson och Börjesson rakt fram fint. Sen passning till Simonsson. Simonsson får bollen på högerkanten. Är hårt trängd där. Spelar bollen in till Lidholm. Lidholm är i fint läge. Får inte ifrån sig. Nu är han i sjukt läge. Nej, han lättar bollen. Vassar inte. Där kommer skottet i mål! Ja! Sedan 2005 har Nils Lidholm Cup arrangerats i skärgårdsidyllen Valdemarsvik. Fotbollsspelare från stora delar av Sverige, men också från utlandet och givetvis från Italien, träffas för att göra upp om kuppen. 40 lag med tjejer och killar i åldern 13-16 år deltar i arrangemanget som pågår under 4 dagar. Det hela började med att jag gick en promenad där ute på Gränges IP med min hustru och funderade på vad skulle man kunna hitta på mer i Valdemarsvik. Kanibåtfestivalen fanns ju och rullade på fint. Och då slog det mig att vi har ju våran hemmason Nils Lidholm. Och en fotbollskupp. Det vore väl lite trevligt. Närmare 200 personer arbetar ideellt för att kuppen ska kunna genomföras. Vart man än vänder sig upptäcker man gulklädda funktionärer som lägger ner ett omfattande och ambitiöst arbete. De kallas gulianer. Jag har ju tagit hand om kaffekokning och saftblandning och det är ett slit nästan alltså. Men det är roligt. Så jag tror jag på en dag blandar säkert 400 liter saft. Och jag vet inte hur mycket kaffe jag kokar. Men ja, det är jätteroligt jobbet. Jag är fotbollsansvarig på ungdomssidan i för Norrköping. Och vi ska köra en liten träning då. Jobba lite fortare, lite hårdare pass. Ja, du ska ta med dig bollen ner där och flytta. Men det handlar inte bara om fotboll. Mellan matcherna bjuds det också på en rad andra aktiviteter. Både vid Grännesområdet och boendet som är förlagt till Valdemarsviks skolor. Bland annat beachvolleyboll, kanotpaddling, bad, gummibåtrace, minigolf och disco. Jag tycker att kuppen har varit rolig hittills. Det har varit kul med fotboll och så. Och så har man kunnat göra andra grejer också. Som att spela minigolf och bada och... Det är disco ikväll till exempel. Ja, jag tycker det har varit rolig hittills. Jag tycker att kuppen har varit jätterolig. Det har varit roligt att vara här. Det har varit roligt med kompisarna. Och det har bara varit roligt att spela med dem också. Och sen så... vi har gjort massa grejer utanför planen och på planen. Som har varit jätteroliga. Vi är väldigt nöjda med cupen som helhet, så pratade med vår sportchef igår och vi bestämde att vi kommer åka med 2 årskullar nästa år också, för vi är så nöjda med cupen. Har ni spelat upp många år tillsammans eller är det första, andra året kanske blir det? Det är andra året, men annars har vi haft olika lag med äldre också. Det krävs också en bra logistik, för det är inte bara spelarna som ska transporteras från boendet i centrala Valdemarsvik till Grännes idrottsplats. Även maten ska köras ut till Grännes när lunchen ska serveras några timmar efter frukosten i Folkets hus. Jag vet, non avete le palle, fate cambio. Va bene, va bene.
Cuparrangemanget har stor betydelse för Valdemarsviks IF. Så pass stor att man är en egen sektion inom föreningen. Cupen är väldigt viktig för Valdemarsviks IF. Det är ju föreningens största arrangemang i grund och botten. Vilket innebär att det blir ju även den delen som är det ekonomiska tillskott som klubben kan behöva för sin övriga verksamhet. Genom årens lopp har en rad sponsorer, närmare ett 30-tal, satsat på cupen. Många ger ett ekonomiskt bidrag medan andra ställer upp med varor och tjänster. Vilket värde har då cupen för näringslivet? Den är betydelsefull för oss och hela Valdemarsvik. Den ligger också i linje med vår hälsosatsning. Vi bjuder på frukosten varje dag som gör att det blir ett överskott för cupen som de sen kan investera i nya aktiviteter för ungdomarna. Det betyder oerhört mycket. Det innebär att vår ort blir känd för mängder av människor. Det är massor av människor varje år som kommer hit, barn och föräldrar, och får positiva minnen från Valdemarsvik. Men det innebär ju också en stolthet för oss som bor här. Att vi känner att vi har något att bidra med. Vi kan locka ungdomar och vi kan bidra till att berika deras liv. Siamo in palestra dove ci riposiamo per giocare poi le altre partite, oppure andiamo in giro a comprare cibo, oggetti, souvenir, e stiamo con le ragazze svedesi.